Okej, hallå och välkomna till en lunchklubb här där vi ska ta upp ett brinnande ämne i dubbel bemärkelse. Det vill säga det svenska vansinnet när det gäller energipolitiken och generaldirektörernas inkompetens på sina uppdrag trots löner som är väldigt fantasifulla siffror på. Vad säger du, Öystein? Vad börjar vi om det här? Det handlar om ett kraftvärmeverk i Malmö. Ja, precis va. Öresundsverket i Malmö. Ja, det är ett kraftvärmeverk, någon sorts, man kallar det för en kombiverk, va? Skitsamma va. Men de bränner väl allt möjligt. De har möjlighet att bränna både sopor, avfall och även bränsle, har jag för mig, om de är. Ja, de har det är ett naturgaskombiverk heter det. Ja, okej. Okay. Att de kan köra naturgas också. Och det var ju och det då är det, alltså precis som du sa va, inkompetensen, därför kände jag liksom att det här är verkligen ting att diskutera, som förstärker då känslan av att hur utbredd inkompetensen är, alltså faktiskt inkompetensen bland våra myndighetschefer, generaldirektörer med mera. Mm. Jag menar, listan kan göras lång va, Eliasson och Brittan Blattan va, men i det här fallet då så är Svenska Kraftnät då, som har har godkänt att de faktiskt rättare sagt, de upphandlade, vill göra en upphandling här 2019 då, ja, men alltså, för att ha som reservkraft. Precis, men alltså du hade tidslinan på det här och det var väl Uniper som var ägare till det här i från start va? Ja, så var det. Och 2018 så godkände då, alltså det har ju varit urdrift i beredskapsläge kan man säga då, för det har varit för låga energipriser då sedan 2017. Mm. Just det. Men 2018 då så godkände då Svenska Kraftnät nedläggningen av Öresundsverket i Malmö. Men sen så året därpå då, och det var då hon tillträdde, nuvarande då generaldirektör då, Lotta Medelius Breder, som har en lön på 132 000 kronor i månaden. Ja. Hon upptäckte då att det behövs, alltså året efter 2019, att det behövs ett till kraftverk i beredskap. Mm. Alltså ett kraftverk som kan startas när elen inte räcker. Just det. Man upphandlar det och skickar Öresundsverket, som heter, in ett anbud då. Men då är det liksom så här, då var det bara ett enda anbud som kom in. Det kanske beror på att de inte har så helvete mycket sådana kraftverk i Skåne eller i Sydsverige som bara står där. Men då valde ju då Svenska Kraftnät att lägga ner upphandlingen och häpna, på grund av bristande konkurrens. Just. Så att de kunde ju ändå rent juridiskt ha genomfört då den här, enligt Sveriges Radio, Kaliber, som det ursprungligen till den här artikeln. Så har gått via TT då, sen vidare då till Expressen, en artikel i Expressen. Men det är Kaliber från början då, Sveriges, ett program på Sveriges Radio som har tagit upp det här. Det här är intressant, för det visar ju vilken inkompetens vi har va, och hur mycket de kan ställa till med. Hela energipolitiken i Sverige är total haveri från början till slut. Man undrar, vad har de för sorts rådgivare, de här typ generaldirektörerna och så vidare va? Alltså jag tycker att det är så fruktansvärt. Så här säger hon då bland annat då, på fråga då, den här generaldirektörskan: vi ska ju se till att värna skattebetalarnas pengar, och då bedömde vi i det här fallet att det var en upphandling vi inte ville fortsätta med. Ja, okej. Bilden delar tydligen inte Per Tryding vid Svenska Handelskammaren. Han säger att man kan ju inte garantera något med en sådan modell. Det är otroligt naivt, säger han till Sveriges Radio. Och jag menar, om man inte vill fortsätta med det här för man tyckte det var lite för dyrt, så är det konsekvensen då i det här fallet då. Det är med andra ord, det är lika bra att svenska skåningarna och Sydsverige, de får frysa istället, i och med att man tvingas kanske koppla bort ström för att det räcker. Det är konsekvenserna. Det här är ren och skär inkompetens, ska jag säga. Man kan ju säga också då, i den här förhandlingen så då uppger den här generaldirektörskan att beslutet också hade med priset att göra va. Att det kostar 110 miljoner kronor om året. Det var för dyrt. Ja, men om elen kostar 5 kronor kilowatten va, och du kan sälja el, då 110 miljoner, det är en spot i Öresund då.
Ingenting. Ja, det var ju fint sagt. Ja, Öresund, ja, precis va. Öresundsverket. Oj då, ursäkta, jag ska bara bort Tryck det bort. här samtalet. Mm. Ja, så, Men nu, smidigt då för dig har att man ringa mig. istället, det här verket är då tydligen i alla fall sålt till utlandet nu. Ja, exakt va. Det är sålt alltså till ett, vi ska säga, jag skrev ner det här. Det är ett nederländskt konsultbolag som har specialiserat sig på då bland annat då sådana energislag eller kraftverk och liknande. Och i år så har man faktiskt då, om de nu skulle ångra sig trots sin lön på 132 000 kronor och inse att det var svårt det var för det. Så, ursäkta mig. Får stänga ner hela Skype här. Så de i år, man har påbörjat nedmonteringen utav det här. Hör och häpna. När vi verkligen behöver det, då nedmonterar man det ska sälja, eller rättare sagt de nya investerarna då i konsult, de kommer ju ta dit det, kanske montera upp det eller sälja delar. Det är ganska stort verk, man kan gå in och kolla på det, googla på det och kika. Va? Och så, det är inte liksom det är ganska rejält verk. Va? Det levererar ju Ja, då men bland det annat då 150 megawatt el. ja, det är ju stora investeringar som är gjorda av svenska skattemedel en gång i tiden, va? Så att det är ju ren kapitalförstöring att hålla på. Och dessutom så kommer inte svensk ekonomi till godo om det är ett holländskt företag som monterar ner det där och kanske bygger upp det hemma igen hos Ja, dem. Jag vet inte om det framgår, men men... det är väl det som är den svenska modellen va. Man ser till då först att man gör sig av med vad gäller energipolitiken och planerbar som det heter energi va, genom att exempelvis avveckla i princip kärnkraft som hade behövts för det här laget då. Och sen så säljer man då resterande kärnkraft en del då till utomlands som man har gjort då med bland annat Forsmark och sen Oskarshamn tror jag. Här är inga strövar. Ja, och Men skitsamma, det är ju då tyska staten som till slut blir ägare på det här ja. till stora delar via Uniper som tyskarna håller på att förstatliga. Och går med Just för det. enorma brakförluster. Det var 40 miljarder eller någonting sånt där. Ja, per månad tror jag till och med. Ja, det Det var några hiskeliga kostnader ja. och förluster. Men vill det komma till liksom, det är att när man har gjort så här va, då är ju nästa steg, det är som försvaret liksom, lika inkompetent där också. Då bygger vi nya kraftverk istället. För att man, jo men vi behöver det. Vi har precis raserat hälften va, så bygger vi nytt va. Titta på försvaret va, kustförsvaret då. Alla små bunkrar och sådana här kanonhål va, längre ut i kusten. Man har fyllt med sprängsten då va. Nu ska man ju upprusta försvaret för 5 miljarder. Det är så här hela Sverige fungerar. Det är en samling inkompetenta dårar som styr landet va? Med svinhöga löner alltså. Och det här är ju bara ett exempel, bara ta det som en illustration. Va? Ja, det är precis som du säger. Det här har blivit liksom legio, en svensk modell. Först så förstör vi fungerande infrastruktur, sen ska vi hitta på något nytt. Liksom, det är så, ja, man har ingen respekt för skattekronorna någonstans, va? Nej, och dessutom kombination då med inkompetens, total inkompetens alltså. Ja, verkligen. Ja, det är så sant som det sagt. Men och den här artikeln, det finns en ganska bra artikel på Expressen, det ska vi nämna, som tar upp det här. Men det är ju då egentligen då Kaliber som ligger bakom ett sånt här avslöjande. Så det är ju trevligt att se att mainstream media blinkar till med lite ljus i mörkret ibland. Ja. Bland alla annat skitsnack som de sysslar med för det mesta. Ja. Ja, ibland så kommer det fram något avslöjande som man tycker att det har missat censuren på något sätt det här. Man får inte avslöja att Sverige styrs av inkompetens, Nej. inkompetenta personer. Va? Nej, Så, det är precis. med, ja, men så är det. Ja. All right, det får räcka och jag har lite tidspress idag. Jag ska iväg och jobba. Så jag tackar dig, Justen, för att du tog upp det här. Det var du som väckte mig på den här Ja, frågan. tack. Själv. Ja, och att du tog Jättekul. reda på lite runt omkring här med hur det har gått till bakom artikeln här i Expressen. Den är bra, men den talar inte heller om hela historien. Men nu har vi berättat i stort sett hela historien. Ja, nu har vi berättat hela
eller i större delar men vad som fanns i artikeln, va? Sen har ju artikeln, den är plockad från TT då, så ja. Mycket av deras nyheter, va? Som i sin tur har plockat från Kaliber, Sveriges Radios Kaliber, programmet Kaliber, så ser det ut, och sen hamnar den hos oss då. Så kan man ju säga då, vilka är då lunchklubben då? Jag kan inte låta bli att säga det, för jag räknar på det där igår. Det är så att SVT Rapport, de har ju så att säga, de har ju också en kanal på YouTube. Ja. Som yes. heter Nyhet, någonting sånt. Och där är det så här att om vi tar några vanliga dagar då, jämför deras sändning då på den här kanalen på YouTube, alltså SVTs Rapport, med lunchklubben. Så exempelvis då, så 28 oktober, och vi jämför då, ta det datumet då, så hade ju då lunchklubben 30,3 gånger fler tittare, viewers, än vad Rapport hade på SVT. Och räknar man om det procent, va, så ska det nog bli 3030% högre tittarsiffror för lunchklubben än för Sveriges Televisions Rapport på YouTube. Mm. Det är kul, va? Det är jävligt trevligt. Och där får vi tacka våra tittare. Programmet vi gjorde igår passerade ju långt över 4000 visningar sammanlagt. Om man slår in Swebtube också, så är det närmare 5000 visningar på ett dygn. Medan rapportsändningarna brukar ha sådär en 133 visningar. Ja, i alla fall de som ligger på YouTube. Ja, ja, det är klart att det är fler som tittar på det på direkt. Men det är ändå kul. Det talar sitt roliga språk på något sätt. Ja, verkligen. Tusen tack tittarna. Tusen tack Öystein. Så ber vi att få hälsa på återseende. Det gör vi. Hallå. Hej då.